use headphones for best experience. Thanks for your fantastic support. Hi, welcome to another video. Today I would like to continue to read from this book, Nordic Tales or Nordic Myths. But first, let me show you that there is a lot of content now on audio streaming platforms like Spotify, Apple Music and other music streaming platforms, where you can find my content and listen to it audio only. So check it out. I was so happy for the feedback on my last episode in this series, I did one episode where I was reading from the beginning of this book, and there was a lot of comments about, for example, God of War, Ragnarok, the game that was recently released. I had no idea about this game and this release, but you let me know that what I was reading was actually the lore from that game. The tales about the creation, Odin, Thor, from the Old Norse Viking mythology. So today I plan to continue reading, and also I plan to do the translations, the captions as well, because you let me know that you appreciated that as well. And I must say I quite enjoyed to do the subtitles as well. It was quite a lot of work, but also quite fun. I used Google Translate a lot, but also did some manual editing, because you can't use Google Translate just use that as it is. Sometimes you need to do some adjustments. So today I will start here with the tale about Balder, another one of the Aesir gods, the Old Norse gods, and then Loki's punishment. I'm not sure, but I think this could include the Lokasena, the fight between Loki and the other gods. And they're arguing a lot. At some point, after it happens, something with Balder that probably will be told about in this chapter here. And then Ragnarök, the end of the world. And then there are stories from Ynglingasagan, the Ynglings tales or poems. And this one I have told you about before in some videos. I find it really interesting, these legendary kings from Sweden before the 900s. The Viking Age is considered to be around 800 to 1050, something like that, in Nordic countries. And from
end of 900s, we have quite good historic evidence of the monarchs in Sweden. But from the time before, from like during the first millennium AD, so around 200s, 300s, 400s, 500s, during the migration period and the Vendel period that preceded the Viking Age in Sweden, some of these could have been the monarchs of parts of Sweden, because Sweden wasn't totally united by then. But also some of them are probably just mythological figures. But I have found these stories quite interesting, and this is not the entire Ynglinga saga. This is just some they have picked some of those kings to the stories from some of those kings. I guess some of them there aren't so much information about at all, so maybe they are not too interesting to include in a collection like this. But some of them are here. And then I don't think I will include this in this episode, maybe in another episode in the future. The tale about Orvar Odd. I think he was Norwegian hero, Viking hero. And then the tale about Ragnar Lodbrok and his sons. That's quite famous Viking warrior and hero. Then actually I have the second collection in this series, Nordic Myths. I can just show you quickly. This one is from 1900. This one is printed in 1918, but it's a later edition. So the first edition, I think, was published in late 1800s. And this one also is just separated into 2 volumes. Here you have Völsunga Saga, the Völsungs. Also really interesting tales and myths about Siggeir, Sigmund, Sigurd. I would love to read this as well in a future episode. Also it's supposed to take place in the first millennium, around maybe 500 AD or something like that. And some information could be historical. It could be about historical persons, and a lot of it is, of course, just myths. But Odin, Thor, I think, or Loki, the Aesir gods also are included in this tale somehow. As the case in the Ynglings, also in the first ones, the more mythological ones, also the gods are included in the stories. Then there are Njal's saga, and the saga about Gunnlaug Ormtunga and Skald Ran, and the saga about Grethe den Fredlöse. I haven't heard a lot about these yet. This one is quite famous, but I'm not sure, I haven't read it yet. But this one I will probably make a video about in the future. But let's continue where we stopped last time. Sagan om Balder, page
31. So I will read in Swedish, but the subtitles will be in English. Sagan om Balder. Balder, Odens andre son, var ljuset och renhetens gud. Ingen fanns som var så ren, mild och skön som Balder. Och ingen var av både gudar och människor så älskad som han. Hans solklara boning hette Breda blick, och dit kunde intet orent inkomma. Men den gode Balder var ej alltid lycklig. Det kom en tid då han plågades av drömmar och aningar om att hans liv var i fara. Sorgsna till mods höll gudar och gudinnor råd om vad detta månde betyda. Och Frigg beslöt att hon skulle låta alla ting i världen svärja att ej skada Balder. Gudar och människor, djur och växter, stenar och metaller ging och ed på att skona Balder. Det var endast en liten växt vid namn mistelten, eller misteln, som tycktes vara så obetydlig att den slapp svärja. Asarna vore nu lugna och hoppades få behålla Balder ibland sig, allt intill Ragnarök. Då nu alla visste att intet kunde skada Balder ställde asarna honom mitt på Idavallen och roade sig med att kasta och skjuta på honom. Ingenting skadade Balder, och detta syntes de alla vara honom till stor heder. Men den arglistige och avundsamme Loke kunde ej föredraga att Balder så prisades. Förklädd till kvinna begav han sig till Frigg, och Frigg sporde att han visste vad asarna hade för sig. Ja, de roar sig med att kasta och skjuta på Balder, svarade den förklädde Loke. Tror du ej att något kan skada honom? Porträtt av Balder. Nej, svarade Frigg. Allt skapat har svurit att skona Balder. Men kanske finns det ändå något på jorden som ej har svurit, sade den listige Loke. Blott en enda liten växt som heter mistelten, sade Frigg. Den är så obetydlig att den intet ont kan göra. Nu var Loke nöjd. Han gick genast ut och hämtade en mistelgren. Av denna lät han göra en vass pil, och med den gick han till Asgård. Då han kom dit voro alla asarna ute på Idavallen och sköto på Balder. Oden hade även en blind son
vid namn Höd. Denne stod på avstånd för sig själv och kunde ej deltaga i leken. Till honom vände sig Loke och sade: varför skjuter inte också du på Balder? Emedan jag icke kan se var han står, svarade Höd, och inte heller har jag något vapen. Här ska du få vapen av mig, sa Loke, och lämnade honom pilen som var gjord av mistel. Jag ska rikta pilen åt dig så att du kan skjuta på Balder, du såväl som de andra asarna. Höd avsköt pilen med Lokes hjälp. Den gick mitt igenom Balder, och Balder föll död ned till marken. Detta var den största olycka som hade hänt gudar och människor. De höga asar grep oss nu av den bittraste smärta. Den ene kunde för tårars skull ej trösta den andra. Slutligen höjde Frigg sin röst och frågade om någon funnes som ville vinna hennes ynnest genom att rida till dödsgudinnan Hels boning för att återköpa Balder och föra honom tillbaka till Asgård. Odens sändebud, den tappre Hermod, åtog sig uppdraget. På Odens egen gångare, den 8-fotade Sleipne, begav han sig skyndsamt åstad. Under tiden uppreste asarna ett bål på Balders eget präktiga skepp och lade därpå den döde Balder. Då Balders maka, Nanna, såg detta, brast hennes hjärta av sorg. Även hon blev nu lagt på bålet tillika med Balders häst och en mängd dyrbarheter. Oden själv ditlade den dyrbara ringen Dröpne. Därefter tändes bålet och det stolta skeppet drev lågande ut åt det vida hav. Hermod red emellertid i 9 dagar och 9 nätter genom mörka djupa dalar. Då han kom till Gjallarbron som leder till dödens boningar. Där stod en strålande ungmö och vaktade bron. Hon sade till Hermod: vi rider du på vägen som bär till Hel. Din kind bär icke dödens färg. Hermod svarade: jag söker Balder. Har du icke sett honom på vägen till Hel? Ungmön svarade: över Gjallarbron har han ridit och mot nord går vägen till Helhem. Snart uppnådde Hermod dödsgudinnans borg. Tristigt steg han in i den stora salen.
Där fick han se att Balder, strålande av liv och gudomlig fägring, hade sin plats i högsätet. Hermod omtalade hur djupt alla sörjde över Balders död och bad Hel att få köpa honom åter och taga honom med till Asgård. Hel lovade att lämna Balder tillbaka om blott allt som finns i världen ville begråta hans bortgång. Men om något eller någon fanns som nekade att begråta honom, så finge Balder stanna där han var. Med detta besked måste Hermod låta sig nöja. Balder själv ledsagade honom ut ur salen och lämnade honom i avskedsstunden ringen Tröpne till sin fader Oden samt en slöja till Frigg från Nanna. Därefter red Hermod åter till Asgård och meddelade gudar och gudinnor det svar han hade fått av Hel. Frigg skickade nu ut sändebud över hela världen med befallning att allt som var skapat skulle gråta över Balders död, på det att Balder skulle kunna komma åter från dödsriket. Gudar och människor, djur, växter, stenar och metaller, allt och alla grät då över Balder. Det var blott en enda varelse som nekade att begråta honom. Och det var en jättekvinna vid namn Tök. Då sändebuden tillsade henne att gråta, svarade hon: Tök må begråta med torra ögon, Balder på bålet. Med liv eller död han mig aldrig gagnat, må dödsriket honom behålla. Och så skedde. Då någon fanns som ej ville begråta Balder, måste Balder stanna hos dödsgudinnan Hel. Lokes straff. Då asarna fingo veta att det var Loke som hade vållat Balders död, samt att det också var han som i jättekvinnan Töks skepnad hade förhindrat hans återkomst, grepos de av vrede och lovade varandra att gruvligen hämnas på Loke. Loke hade dessutom redan förut vid gästabudet hos Ägir svårligen förolämpat gudarna. Han visste därför själv att han av dem ej hade något gott att vänta. Okay, this refers to Lokasena, but I guess it's not described further here in this text. The quarrel between Loke and all the gods. För att undkomma det straff han fruktade tog han då sin tillflykt till ett avlägset fjäll. Och där byggde han sig en hydda med 4 dörrar, på det att han skulle kunna speja ut åt alla håll.
I detta hus vilade Loke om nätterna. Men om dagarna förvandlade han sig ofta till en lax och dolde sig ifrån Ångers fors som brusade nedanför berget. En natt började han grubbla på hur asarna skulle bära sig åt för att fånga honom. Om de finge reda på vad han var. Hur skulle jag väl själv bära mig åt för att fånga en lax, tänkte Loke. Jo, jag skulle binda ett nät och kasta det ut i strömmen. I ett sådant måste laxen nödvändigt snärja sig. Jag måste försöka, tänkte han vidare. Och så steg han upp och satte sig att binda det första nät som har blivit bundet. Men Loke hade ej länge bundit på sitt nät förrän han fick höra ett väldigt dån. Det var Tor som kom, och med honom vore flera av de andra asarna. Loke kastade i hast nätet i elden och störtade sig själv ner i forsen. Då asarna kom in i hyddan och sågo i glöden de rutor av aska som det uppbrända nätet bildade, samt garnet som låg där bredvid, förstod de att Loke hade hittat på något bra redskap att fånga fisk med. Vi kunde kanske fånga honom själv också med ett sådant, sade de till varandra. Och genast satte de sig ner och bundo av det kvarlämnade garnet ett stort fisknät efter det mönster det sågo i glöden. Då nätet var färdigt kastade asarna det i forsen. Det var så brett att det räckte tvärs över strömmen. Tor gick på den ena älvstranden och höll i det, och de övriga asarna gingo på den andra. Men Lokelaxen kröp ner och gömde sig mellan ett par stenar så att nätet gick över honom. Nu hittade gudarna på att binda tyngder vid nätet för att ingen fisk skulle kunna komma under det. Lokes straff. Loke's punishment. In this illustration. Men Loke började då simma det fortaste han kunde framför nätet, och på detta sätt nådde de snart älvmynningen. Men nu blev Loke förfärad. Ut i det salta havet ville han ej. Han vände därför hastigt om, tog ett hopp över nätet och simmade åter uppför strömmen. Asarna vände då också om och jagade Loke än en gång mot älvmynningen. Tor vadade mitt i strömmen och de andra drogo nätet. Då de återkom till älvmynningen gjorde Loke även nu ett språng över nätet. Men då var det Tor som fick tag i den listiga laxens stjärt, och han klämde honom därvid så hårt att alla laxar sedan den dagen varit smala om stjärten. Välkommen upp ur elden återtog Loke sin vanliga skepnad
Och nu var hans stund kommen att lida för sina onda gärningar. Till att börja med grep på gudarna hans arge son Vale och förvandlade honom till en ulv. Denne bet genast ihjäl sin broder Narve. Gudarna tog och då Narves tarmar och fastbunde Loke med dem över 3 vassa klippspetsar, så att han fick en klippspets under huvudet, en under ryggen och en under benen. Därefter hängdes en ätterorm över Lokes huvud, på det att ormens ätter beständigt skulle droppa ner i hans ansikte. Men till och med Loke ägde en trogen vän som ville lindra hans smärta. Och det var hans hustru Sigun. Rörd av medlidande står Sigun alltid bredvid sin make och håller en skål under den ätterdrypande ormens huvud. När skålen blivit fylld går hon att tömma den. Under tiden dryper ormättret ned i Lokes ansikte och då skälver han av smärta så att hela jorden darrar. På detta sätt ska Loke ligga bunden allt intill Ragnarök. Ragnarök. Allt skapat skall förgås, icke blott hela världen, utan också alla gudarna. Men innan dess skall en tid komma då mörkret och ondskan skola råda överallt. Bröder skola strida mot varandra. Ingen ska skona den andres liv. Allt ont ska bliva lössläppt. Därefter ska solen mista sitt värmande sken och vinter härska i 3 år. Under vilken tid människor och djur skulle frysa till döds. Och själva världsträdet, asken Yggdrasil, ska då darra av fasa och sucka av sorg. Loke ska vara lös igen och hans son Fenrisulven ska rusa fram med så vitt gapande käft att hans övre käk ska nå himlen och hans nedre jorden. Funnes större rum skulle han vidare gapa. Men vid Bävrast, den bro som gudarna byggt mellan himmel och jord, står dess väktare Heimdall, han som aldrig sover och som har så skarp syn och hörsel att han ser hur ullen växer och hör hur gräset gror. Han vet också när tiden är inne för gudarna att rusta sig till kamp mot alla ondskans makter. Han blåser då i sitt gallarhorn och gudarna samlas och ordnar sig till den sista striden. Främst rider Oden med guldhjälm och fagerbrynja samt med sitt spjut, Gungne, i handen. Och honom följer de andra gudarna, prydda liksom till festliga lekar. Enhärjarna draga ut ur Valhalls 540 portar och Mimes söner kläda sig i guldrustning för att deltaga i världsstriden.
Då dessa stora ryttarskaror draga över bäverast brister bron. Men framåt simmar de genom lufthavet till Vigrids slätt där alla de onda makterna väntade. Med gapande svalg rusar Fenris ulven fram. Oden, ridande på Sleipner, möter honom med sitt spjut, men blir detsamma uppslukad av sin rasande motståndare. Nu framträder Vidar, Odens tyste son, för att hämnas sin fader. Sin vänstra järnklädda fot sätter han på ulvens underkäk. Med väldig hand griper han därefter hans överkäk och stöter svärdet i hans hjärta. Och vapnets udd håller guden kvar i ulvhjärtat tills ulven ligger död vid hans fötter. Midgårdsormen har under denna strid sträckt upp sitt huvud och sprutat ätter över Vigrids slätt. Tor märker honom och slungar med en asakraft väldigare än någonsin hammaren mot det eldsprutande huvudet. Ormen störtar död ner med krossat huvud. Men förgiftad av hans ätter vacklar Tor 9 steg tillbaka och faller död till marken. Heimdall och Loke rycker nu fram mot varandra. Heimdall kämpar en svår strid, men blir segervinnare och lyckas att med sitt svärd avhugga Lokes huvud. Men det rysliga huvudet lever fastän det är skilt från kroppen. Fullsatt med ätterbölder liknande vassa taggar återstudsar det från marken och borrar sig fast i Heimdalls hjärta. Den rene guden stupar. Nu slocknar solen och stjärnorna faller ner från himlen. Denna gudarnas sista strid kallas Ragnarök. Efter den kastar Surt, eldens herre, eld över jorden som brinnande sjunker ner i havet. Men ur djupen ska sedan uppstiga en ny jord som ska bebos av nya människor, vilka skola leva i frid med varandra. En ny sol ska stråla på en ny himmel. Balder och alla goda makter skola återkomma. Och över allt detta ska han härska som ingen nämna vågar. Berättelser ur Ynglingasagan. Sagan om Yngve Frö. Den första svenska konungaätt, varom sagan har något att berätta, kallas Ynglingaätten, och Yngve hette den man från vilken denna ätt härstammade. Yngve var en konung i Svealand, men kallades ej konung, ty ingen bar det namnet på denna tid. Drott kallades den som styrde i landet, och så benämndes även Yngve. Yngve var en vis, ädel och fager man
Svearna sade att han härstammade från de höga gudarna. Ja, att han var en sonson till Oden själv. En lycklig tid var det i Svealand, så länge Yngve levde. Jorden bar rika skördar, frid och endräkt härskade. Landets rikedomar ökades och folket hade goda dagar. För allt detta hava vi vår drott att tacka, sade svearna. Och så gav de Yngve namnet Frö, samma namn som årsväxtens gud bar och dyrkade och tillbad honom sedan som en gud. I Uppsala hade Yngve sitt konungasäte. Där uppförde han ett dyrbart hov eller gudatempel. Och dit skänkte han gods och gårdar, guld och silver. Då Yngve Frö vid hög ålder sjuknade och dog, ville hans män ej omtala detta för hans folk. De uppkastade därför en stor hög. Lade honom in där och sade till folket att han ännu levde. På högen gjordes 3 gluggar. All skatt som folket erlade kastades in till konungen genom dessa gluggar. Genom en av dem inkastades guld, genom en annan silver och genom den tredje koppar. Efter 3 år fingo svearna veta att deras drott var död. De började då storligen frukta att den goda tiden genast skulle taga slut, och då de såg att freden fortfor och att deras åkrar alltjämt buro rika skördar, trodde de att detta kom sig därav att Yngves kropp ännu fanns kvar på jorden. De beslöt då därför att ej som brukligt var bränna den döde, utan att istället låta honom ligga kvar i sin hög. Omkring denna hög samlades folket för att tillbedja Yngve Frö och för att blota, offra åt honom. Länge varade sedan de goda åren i Svealand. Sagan om Fjolner. Yngve Frö och hans maka Gerd hade en son vid namn Fjolner. Denne blev efter sin faders död drott i Uppsala, där han levde med frid och stor berömmelse allt intill sin ålderdom. Fjolner var god vän till konung Frode på Seeland. Denne kom en gång till Fjolner på gästning. Vid detta tillfälle köpte han av Fjolner 2 trälinnor vid namn Fenja och Menja, vilka han förde med sig till Seeland och satte till att mala på en handkvarn som kallades Grottekvarnen. Kvarnstenarna vore så tunga att ingen man i hela Danmark orkade draga kvarnen. Endast Fenja och Menja rådde med den. Kvarnen hade den egenskapen att den malde fram allt, varom det som drogo den sjöngo. Fenja och Menja måste därför sjunga om guld, fred,
och lycka åt kung Frode. Men då konungen aldrig lät dem vila och aldrig tyckte sig få nog av guld och lycka började de sjunga en annan sång. I denna sång önskade de att konung Frode måtte bliva överfallen och dödad. Och så skedde det, ej långt därefter. Men under det att trädinnorna ännu höll på att mala fram guld och lycka reste Fjolner en gång på återbesök hos sin vän Frode. På vägen dit råkade han en spåkvinna som sade till honom: dig vakta, o konung, på Selands ö, för vindlös sjö och för troll som olyckor mala. Yeah, here's illustration of Fenja and Menja. Men Fjolner, som inte ett ont anade, reste vidare. Då Fjolner kom till Seland blev han väl mottagen. Konung Frode ställde till ett präktigt gästabud för att hedra sin gäst. Men ett olyckligt besök blev detta för Fjolner. Ute i en sal på nedre botten i konung Frodes borg stod ett väldigt kar fyllt med mjöd. Över salen var ett loft, eller en vind, med en lucka i golvet. På detta loft låg Fjolners sovkammare. Då gästabudet var slutat vart han trött, den gamle kung Fjolner, och ville stiga upp på sin kammare. Men rusig som han var av det myckna mjöd han hade druckit märkte han ej luckan på vindsgolvet utan föll genom den ner i mjödkaret och drunknade så i vindlös sjö. Sagan om Visbur. Den 5:e konungen av ynglingaätten hette Visbur. Han gifte sig med en finsk kungadotter och lovade henne i morgongåva 3 stora byar och en guldkedja. Men Visbur höll ej detta löfte. Då tvenne sönor vore födda övergav han sin maka och gifte sig med en annan. Den övergivna drottningen tog då sina söner med sig och begav sig hem till sin fader. Men intet gott önskade hon sin trolöse make. Då sönerna vore 13 år gamla kom de till sin fader och sade till honom: se här, dina söner. Vi är nu komna för att utkräva den morgongåva du lovat vår moder. Men Visbur sade: resen hem igen till eder moder. Hon är ej längre min maka. Jag tänker ej giva henne någon morgongåva. Sönerna, som av sin moder hade lärt sig ond spådomskonst, svarade sin fader: så vet du, fader, att en guldkedja du lovat min moder men själv behållit skall bliva till bane för den bäste mannen i din ett. Därefter reste sönerna hem igen, men återkom snart
med mycket folk överföll Visbur och innebrände honom på hans gård. Men sönerna nöjde sig ej med den hämnd de hade tagit på Visbur. De ville även hämnas på hans efterträdare. De sände därför efter en finsk trollkvinna, vilken genom en trolldomskonst som kallades sejd skulle mana fram olyckor över hela ätten. Trollkvinnan hade med sig giftiga örter, grodor, ormätter och flera sådana ting. Dessa lade hon vid midnattstiden i en gryta och kokte dem över flammande eld. Here you can see that in the illustration here. Under många besynnerliga åtbörder uttalade hon därvid allehanda onda önskningar och olycksbringande domar. Att utföra dessa konster kallades att sejda. På detta sätt lät Visburs söner sejda ont över alla blivande konungar av ynglingaätten. Många bland dem skulle komma att dräpa varandra. Ingen skulle falla i ärofull strid. Sagan om Domalde. Visbur hade med sin andra hustru en son vid namn Domalde, som tog riket i arv efter sin fader. Under hans tid blev stor missväxt och svår hungersnöd i landet. Från gudarna kommer all denna nöd, sade folket. Låt oss försöka att med offer mildra deras vrede. Och så ställde folket till en stor offerfest och blotade med oxar och annat boskap. Men ändå växte ingen säd på deras åkrar och inget gräs på deras ängar. Följande år offrades även människor åt de vredgade gudarna. Men icke heller detta hjälpte. Missväxten och hungersnöden blev blott svårare för varje år. Slutligen sade hövdingarna till varandra: drottens fel månde det vara att sådan nöd drabbat vårt land. Låt dem oss offra även drotten åt gudarna. Ja, det vore de alla med om. Och så grep de Domalde, dödade honom, blotade sedan med hans kött och beströk och avgudabilderna med hans blod. Domaldes efterträdare Dygve var den första av ynglingaättens regenter som blev kallad konung. Benämningen drott blev med honom bortlagd, men ordet drottning bibehölls och bibehålles ännu idag. Sagan om Agne. Agne hette en konung som var vida berömd för sin tapperhet. Han var en mycket stor krigshjälte och hade många skepp med vilka han låg ute på vikingatåg.
En sommar drog han med sin här österut till Finland. Finnarnas hövding Froste mötte honom med sin krigshär och en skarp strid uppstod. Froste stupade och många finnar med honom. Konung Agne segrade och intog landet. Agne lämnade snart Finland och drog hemåt igen. Men Frostes fagra dotter Skjalf tog han med sig, samt hennes unge broder Loge och några av deras män. Då Agne med alla sina skepp kom till Stocksundet lade han till där och slog upp sina tält på en plats som var beskuggad av en tät skog. Här månde vi fira bröllop, sa han nu till Skjalf. Men Skjalf svarade: ingalunda bliver jag din brud förrän du firat gravölet efter min fader. Nu fick Agne brott att ställa till gravöl efter Froste. En stor mängd tappra män bjöd han tillsammans och ett präktigt gästabud blev tillrätt i konungens tält. Konungen och hans gäster tömde det ena dryckeshornet efter det andra under sång och kämpalekar. Men de finska männen druck och föga. Annat skulle de få att göra, hade Skjalf sagt. Slutligen blev konung Agne så rusig att han måste lägga sig ner. Skjalf såg då att han om halsen bar Visburs guldkedja. Och hon sade till honom: akta dig, konung, att ingen rövar den dyrbara kedjan ifrån dig. Den blir väl svår att röva, svarade konungen, knäppte kedjan än hårdare om sin hals och somnade tungt. När konungen och alla hans män hade somnat band Skjalf fast ett rep i kedjan som konungen bar om sin hals. Med hjälp av sin broder och de övriga finska männen fällde hon därefter ned tältstängerna, hängde repet över trädet och hissade upp Agne så att han blev hängande under trädets grenar. Då Skjalf på detta sätt hade mördat sin tillämnade brudgum skyndade hon med sin broder och hans män till skeppen och återvände till Finland. Men Agnes män nedtog sin konungs döda kropp och brände den på samma plats där hans tält hade stått. Stället där detta skedde kallades sedan Agnefit. På detta sätt gick spådomen om Visburs guldkedja i fullbordan. Sagan om Ane den gamle. En lång tid efter Agnes död regerade i Uppsala en konung vid namn Ane. Ane var en klok man men ej tapper. Han fruktade all strid och satt därför helst hemma i Uppsala där han mest sysselsatte sig med att blota. Då Ane hade regerat i 25 år överfölls han av en dansk konung vid namn Halvdan. En strid uppstod, men ej långvarig. Ty Ane, som var mycket rädd om sitt liv, flydde snart till Västergötland
och lät Halvdan taga väldet över svearna. Då Ane var 60 år gammal vart Halvdan död. Ane vände då tillbaka till Uppsala och återfick sitt välde där. Men även nu fruktade han beständigt döden. Hans första gärning då han återkom till Uppsala var att offra en av sina 10 söner till Oden, på det att gudarna ännu länge skulle skona hans liv. När Ane åter i 25 år hade regerat blev han för andra gången bortjagad av en dansk furste. Ale var hans namn. Men efter 25 år blev Ale dödad och Ane fick än en gång riket tillbaka. Ane var nu 110 år gammal, men ändå ville han ej dö. För att få leva ännu en tid offrade han åter en son åt Oden. Vid detta tillfälle sade Oden att Ane skulle få leva 10 år för varje son han offrade. Ane gick in på denna överenskommelse och blotade sedan med en son vart 10:e år. Då han på detta sätt hade offrat 7 söner var han så svag och skröplig att han ej kunde gå, utan måste beständigt bäras. Men då de 10 åren vore gångna, sedan han offrat sin 7:e son, offrade han ändå den 8:e sonen, och 10 år därefter även den 9:e. Here you can see an illustration of Ane the Old Man. Nu låg den gamle Ane alltid till sängs och kunde ej längre äta, utan diade ur ett horn, liksom ett spett barn. När åter 10 år vore gångna ville Ane även offra sin 10:e son. Men nu svarade svearna nej. Den sonen ville de hava till konung efter sin fader, efter hans fader. Han finge ej offras. Då slocknade den gamle konungens liv och han blev höglagd i Uppsala. Ane den gamle blev denne konung kallad, och så kallas han ännu idag. Sagan om Adils. En bland ynglingaättens mäktigaste konungar hette Adils. En grym och svekfull man var han, och så girig att han ingenting högre åstundade än att bliva rik. Han lyckades också att samla så stora rikedomar att folket trodde att han kunde trolla. Vid denna tid regerade på Seeland en konung som hette Helge. Han tog till hustru en obekant kvinna från Tyskland vid namn Yrsa, och hon var både fager och klok. En son benämnd Rolf hade Yrsa och Helge, och högt älskade de varandra. Men då Yrsa och Helge hade varit gifta 1 år finge de veta att de vore så nära släktingar att det ej var dem tillåtet att vara gifta. De måste då skiljas, och Yrsa återvände till sin moder i Tyskland. Då konung Adils i Uppsala en sommar var ute på vikingatåg kom han till Tyskland och fick där se Yrsa.
Och genast blev han så intagen av hennes fägring och stora förstånd att han tog henne till Gemål och förde henne med till Uppsala. Emellertid sörjde konung Helge bitterligen sin sköna Yrsa. Men då han fick veta att konung Adils utan hans tillåtelse tagit henne till drottning, blev han så vred att han beslöt resa till Uppsala för att straffa Adils för detta brott. Adils blev mäkta förgrymmad då han sporde att Helge var att vänta till Uppsala. Men Yrsa gav honom det rådet att taga väl emot honom och att försöka göra honom till sin vän. Eljest torde du dig bittert få ångra, sade hon. Att Yrsas råd alltid vore kloka, det visste Adils. Han ville därför även nu rätta sig efter henne. Så snart Helge med sina skepp hade lagt till vid Fyrisåns mynning sände Adils ned sina förnämsta män för att mottaga honom och bjuda honom upp till konungens gård. Helge mottog bjudningen och red med några män upp till kungsgården. Ett präktigt gästabud hade Adils och Yrsa ställt till för sin höge frände. Men då Helge fick se Yrsa, som han ännu så högt älskade, blev han så glad att han glömde Adils och hela gästabudet och sysselsatte sig blott med henne. Blek vart konung Adils av vrede då han såg detta. Han sade dock inget därom, vare sig till Helge eller Yrsa. Men då Helge på kvällen skulle återvända till sina skepp blev han överfallen och dödad av Adils män, som av Adils vore skickade att utföra detta nidingsdåd. Sedan berömde sig Adils av sin seger över den mäktige konung Helge. Men Yrsa sade, ej mycket är en slik gärning att berömma sig av. Aldrig mer vill jag bliva dig huld sedan du mördat Helge. Helges och Yrsas son Rolf blev nu konung på Seeland efter sin fader, och vida berömd vart han för tapperhet, skönhet och kraft. En gång talade Rolf till en av sina kämpar som hette Bodvar och sade till honom: Säg Bodvar, vet du någon konung som är större och mäktigare än jag? Nej, svarade Bodvar. Men ett felas dock i din ära, o konung. Du har ännu ej utkrävt ditt fädrene arv, vilket Uppsala konungen med orätt själv har behållit. Rolf svarade: Ett sant ord har du talat, Bodvar, och jag har lyssnat därtill. Morgondagens sol skall ej hinna långt upp på himlen innan jag begivit mig på väg till Uppsala för att utkräva min rätt. Dyrt ska Adels också få plikta för sitt svek mot min fader. Nästa morgon lät Rolf sadla sin vita gångare och begav sig på väg till Uppsala, åtföljd av 12 kämpar och 100 av sina hovmän. En afton kom konung Rolf med sitt följe till en gård där en bonde ensam bodde. Bonden kom ut och bad de resande med fryntig min att de måtte komma in och gästa i hans hus. Icke kan väl du, herre
aspergera ett så stort följe, sade konungen. Flera än i ären har jag mottagit, svarade bonden. Eder skall intet komma att fattas. Bonden kallade sig Rane, och så vis var han att han kunde svara på allt vad konungen och hans män sporde honom om. Då konung Rolf och hans följe hade slagit sig ned i Ranes stuga blev de undfägnade med så kostliga rätter att de tyckte sig aldrig ha spisat bättre mat. Därefter finge de alla lägga sig. Men om natten vaknade de 100 hovmännen av så bister köld att de hackade tänderna. Alla sina kläder höljde de sig med, men frös så ändå. Om morgonen frågade Rane sina gäster hur de hade sovit. Gott, svarade konungen och hans 12 kämpar. Men hovmännen tego visligen. Då sade Rane till konungen: något svalt lär väl dina hovmän hava funnit det hos mig i natt. Men större svårigheter än denna väntar de hos konung Adils. Jag råder dig därför, o konung, att sända hem åtminstone 50 av dessa klena män. Genom mycket folk besegrar du i alla fall icke kung Adils. Konung Rolf tyckte att bondens tal var mäkta klokt. Han hemsände därför hälften av sitt hovfölje och reste vidare. Nästa kväll kom de till en bondgård som var alldeles lik den förra. Mycket förvånade blev de häröver. Men ännu mer förvånades det då samme bonde kom ut ur stugan och även nu bjöd de att stiga in. Liksom förra aftonen blev de hos bonden trakterade med kostliga rätter och fingo efter måltiden gå till vila. Men istället för att de natten förut hade plågats av köld blev det nu så hett i stugan att de höll på att kvävas. Konungen och hans kämpar stod dock ut därmed och sade ingenting därom. Men hovmännen jämrade sig svårligen. Då nu Rane märkte att hovmännen lika litet kunde uthärda hetta som köld, gav han konungen det rådet att skicka hem även dessa 50 till Seeland och att endast medtaga sina 12 kämpar till Uppsala. Konungen följde även denna gång det givna rådet. Tyvärr förstod han nu att den vise bonden ej var någon annan än Oden själv. Då Rolf och hans kämpar kom fram till Adils konungaborg och steg av sina hästar visade de sig alla mycket barska. Vi befalla eder att ordentligt sköta våra hästar, röt Bodvar till Adils stallknäktar som kom att betjäna dem. Sen till att varken deras manar eller deras svansar komma i olag. Då Adils hörde detta sade han till stallknäktarna: avhuggen genast svansarna och avklippen manarna på dessa barska och högfärdiga mäns hästar,
så att de måste se rätt skröpliga ut då de härnäst skola begagnas. Och stallknäktarna gjorde som deras konung befallde dem. Adils, som visste att han ej hade något gott att vänta av sonen till den mördade Helge, ville försöka att genom list göra sig av med honom. Till att börja med lät han göra falluckor i golvet i den sal där han ämnade taga emot sina gäster. Hans mening var att de skulle falla ner genom dessa och slå ihjäl sig. Men den gången lyckades sig den listige konungens onda planer. Så snart Rolf och hans kämpar kom in i salen märkte de försåtet och stannade vid dörren. Konung Adels, som satt i högsätet, ropade till sina inträdande gäster att de skulle stiga dristigt fram till honom. Men de svarade stolt att det behagade dem bättre att hälsa honom på avstånd. Då nu konungen såg att han med denna list ej lyckades få sina fiender i fällan, utstötte han ett besynnerligt ljud, vars mening hans gäster ej strax förstod. Men de skulle snart få veta vad det betydde. Ty inom några ögonblick framrusade en stor skara beväpnade män, vilka stått dolda bakom de löst hängande väggbonaderna, och började anfalla de främmande. Men dessa försvarade sig manligt och ej nog därmed. De dödade också de flesta av de anfallande, utan att själva taga någon skada. Adils skar tänderna av raseri då han såg sina tappra krigare bliva slagna som hundar. Men han lade band på sin vrede och låtsades som om anfallet hade skett mot hans vilja. Med dundrande stämma röt han till sina män: hur vågen i anfalla dessa tappra hjältar, som är av mina gäster. Upphören med denna blodiga lek, på det att jag i vänskap måste få tala med min styvson. Konung Adels män veko då undan, och Rolf och hans kämpar satte sig ner. Adels visste att Rolf en gång hade gjort det löftet att aldrig fly, vare sig för eld eller järn. Nu vill han sätta honom på prov. Med låtsad hövlighet bad den falske värden sina gäster träda in i en annan sal för att värma sig efter den långa färden. I denna sal hade han låtit göra upp stora stockeldar längs efter hela salsgolvet. Allt till gästernas ära, sade han. De främmande slog sig ner och låtsade till en början ingenting om. Men då de märkte att Adels och hans män, som sutt nära dörren, ämnade smyga sig ut och låta dem bliva innebrända, utropade Rolf: den skyr ej elden som hoppar över den. Därmed tog han ett språng över de lågande stockeldarna, och alla hans män följde efter honom. Sedan bröt då de sig ut ur den brinnande salen och började söka efter konung Adils för att få vedergälla honom det varma mottagandet. Men
Men Adils hade genom en ihålig pelare krupit ner i en underjordisk gång och gömt sig där. Då de länge förgäves hade sökt Adils trädde Rolf in för att hälsa sin moder Yrsa. Och stor var moderns och sonens glädje över att träffa varandra. Då kvällen kom förde Yrsa sin son in i hans sovkammare och gav honom en man vid namn Voggur till upppassare. Voggur betraktade Rolf från huvud till fot. Slutligen sade han: mig synes att du borde heta Krake. Lång stör. O konung, så lång och smal är du. Denna anmärkning roade Rolf. Han sade till Voggur: eftersom du nu givit mig namn så vill jag också giva dig något till minne därav. Därmed gav han Voggur en kostbar ring, varöver denne blev så glad att han från den dagen blev Rolfs trogne vän och tjänare. Rolf behöll för hela livet det tillnamn Voggur hade givit honom och kallade sig sålunda Rolf Krake. Länge hade konung Rolf och hans män ej vilat i sina sovkamrar, då de fingo höra buller och vapenbrak på gården där utanför. Snart märkte de också att konung Adils hade låtit sätta eld på huset i vilket de voro. Elden flammade runt omkring dem och dörrarna voro tillspärrade. Av krigsfolk. Vad skulle nu Rolf Krake och hans kämpar taga sig till? Vi tränga oss ut genom väggen, föreslog Bodvar, och i detsamma sprängde de alla fram mot väggbjälkarna med sådan fart att dessa brusto. På detta sätt kom Rolf Krake och hans kämpar ut ur det brinnande huset. När Adils krigare såg hur främlingarna kommit ut och vilka väldiga hugg de utdelade omkring sig, drog de sig tillbaka och bad om förskoning. Men drottning Yrsa gick emot sin son och sade till honom: illa haver du, min son, här blivit mottagen. Dröj ej längre i Uppsala, ty här kan lätt något värre hända dig än det som redan hänt. Rolf Krake rustade sig då till avresa. Vid avskedet gav drottning Yrsa honom ett gyllene horn och sade: se här, min son, en ersättning för det förlorade arvet efter din fader. Ta det och res i frid. Hornet var fyllt med guld, dyrbara spännen, kedjor och andra kostbarheter, vilka Yrsa hade tagit från kung Adils. Och bland dessa klenoder fanns även ringen Sviagris, den största dyrbarhet konung Adils ägde. Sedan Rolf Krake hade mottagit alla dessa skänker befallde Yrsa Adils stallknektar att åt främlingarna leda fram 13 av de bästa hästar som funnits i Adils stall, istället för främlingarnas egna som blivit så illa tilltygade. Konung Rolf Krake och hans kämpar satte nu av i sporrsträck utåt den stora slätten Fyrisvall. Men
men de hade ej ridit långt förrän de märkte att de vore förföljda av Adils och hans krigare. Rolf sade då till sina män: väl skall jag veta hejda den girige Adils i hans framfart. Hellre offrar han äran än guldet. Därmed började Rolf strö ut guld och andra dyrbarheter ur det gyllene hornet, så att vägen lyste därav. Adils män, som redo förde sin konung, blev först varse skatterna på vägen. Skyndsamt stego de av sina hästar och började samla, var och en åt sig, av de utströdda dyrbarheterna, och glömde därvid alldeles bort konung Rolf, som de skulle försöka hinna upp. Detta härmade Adils högligen med vredgad stämma och upplyftat spjut. Befallde han den beväpnade ryttarskaran att rida vidare och låta guldet ligga. Själv red han nu främst, och snart upphann han Rolf. Då Rolf såg att Adils var honom helt nära, kastade han ut även ringen Sviagris ur det gyllene hornet. Nu kunde Adils ej längre kväva sitt begär efter guldet. Så snart han fick ögonen på ringen höll han inne sin häst och böjde sig djupt ner mot marken för att med spjutspetsen upptaga ringen. Då red Rolf fram till honom och utropade med glädje: så har jag då böjt ryggen på den rikaste mannen i Svealand. I detsamma gav han Adils ett kraftigt hugg i den ena höften och sade: behåll detta skamsår till minne av Rolf Krake. Därefter tog Rolf själv ringen och red, följd av sina kämpar, ostörd till sitt land igen. Då Adils män upphunno sin konung, funno de honom liggande över sin häst, blödande och vanmäktig av smärta. Med stor varsamhet förde de honom till hans gård, och ingen tänkte vidare på att förfölja Rolf Krake. En tid därefter, då konung Adils red omkring vid en offerfest, snavade hans häst. Konungen föll av och slog huvudet mot en sten så att han dog. Sagan om Bröt Anund. En av Adils efterträdare på konungastolen i Uppsala hette Anund. Också han var en mäkta rik man, och därtill en god och rättsinnig konung som använde sina rikedomar till landets bästa. Stora sträckor av Svealand vore vid denna tid dels ödemarker där ingenting växte, dels vilda skogar. Inga banade vägar funnos, ej heller broar över strömmarna. Men annorlunda blev det då konung Anund kom till väldet. Han lät anlägga vägar och bygga broar. Och stora ofruktbara marker lät han röja och bryta upp, så att de kunde besås med både korn och havre.
Härigenom blev det så stort välstånd i landet att folket aldrig hade haft bättre dagar. Många kungsgårdar lät Anund bygga i de nyuppodlade trakterna, och folket började också bygga bättre bostäder åt sig. De bostäder som förut funnits vore uppförda av trädgrenar och lera. Nu byggdes hus av timmer, sammanfogat med ler. Dessa bostäder vore så kallade ryggåsstugor med låga väggar och sluttande tak. I varje hus fanns blott ett rum. Endast kungsgårdarna innehöll flera. Fönstren sutto i taket och utgjordes av öppna gluggar försedda med brädluckor som kunde dragas för. Golvet bestod av hårt trampad lera och mitt på golvet låg eldstaden, varifrån röken leddes ut genom ett hål i taket. Konung Anund var mycket älskad av folket, som gav honom namnet Bröt Anund, därför att han hade brutit upp så mycket jord. Men icke heller denne gode konung fick dö en naturlig död. Även han drabbades av olyckan. En höst, då han och hans män vore på väg till en kungsgård benämnd Himmelshed, kommer de till en djup dal omgiven av höga fjäll. Och fjällen låg stora massor av snö. Mycket regn kom. Snö rasade ner från ett berg och tog med sig i fallet en myckenhet sten och ler. Allt detta föll ner över den förbifarande kungliga ryttarskaran och dödade konungen och flera av hans män. Sagan om Ingjald Illråde. Det var ej blott en konung i Sverige på denna tid. Landet var delat i många fylken eller landskap. Och varje sådant fylke styrdes av en så kallad fylkeskonung. Men Uppsala-konungen var dock den mäktigaste. Han rådde över alla fylkeskonungarna. Brötanen hade en son vid namn Ingjald, och en av fylkeskonungarna hade en son vid namn Alf. Då båda dessa kungasöner vore 6 år gamla vore de en gång med om att fira en offerfest i Uppsala. När festen var slut sade Ingjald till Alf: nu måste vi leka krig, du och jag. Du har en krigshär och jag har en. Men det är endast vi två som skulle kämpa med varandra. Sådan kamp kallas envig, svarade Alf, och den leken vill jag gärna leka. Därmed började gossarna att kämpa. Snart blev Ingjald, som var den minste, fälld till marken, och detta förtröt honom så att han började bittert gråta. Ingjald uppfostrades ej av sin fader utan av en kämpe benämnd Svipdag. Då nu denne hans fosterfader hörde att Ingjald grät och att han var svagare än Alf,
utropade han. En stor skam är det för Ingjald att han låtit besegra sig. Nästa dag stekte Svipdag ett varghjärta som han sedan lät Ingjald äta upp för att därigenom göra honom modig och stark. Ingjald blev efter den dagen icke blott modig utan även mera grym och elak än andra människor. Efter Brötanorns död ärvde Ingjald riket. Men högligen förtröt det honom att så många fylkeskonungar funnits i landet. De skulle han röja undan. Det beslöt han, men ej omtalade han för någon hur detta skulle gå till. På den tiden var det en sed i landet att efter en konungs död arvöl skulle firas av efterträdaren innan denne fick uppstiga på konungastolen. Arvingen till riket skulle under festen sitta på en pall nedanför kungastolen tills ett stort dryckeshorn kallat Bragebägaren blivit inburet. Då detta skett skulle han stiga upp från pallen, fatta Bragebägaren och därvid giva något högtidligt löfte som sedan tömma den. Därefter fick han uppstiga på konungastolen och mottaga hälsning som laglig konung. För att så fira arvöl efter sin fader lät Ingjald bygga en stor sal. I denna lät han göra 7 högsäten, ett för sig och ett för var och en av de 6 fylkeskonungarna som styrde över de fylken vilka låg närmast omkring Uppsala välde. Den stora festdagen kom. Salen fylldes av kämpar och många förnämliga män. Därefter intog de 6 fylkeskonungarna sina platser. Sist inträdde Ingjald och satte sig på sin pall nedanför konungasätet. Festen firades med fröjd och gamman i 7 konungars sal. Sorl och glam hördes vida omkring, men plötsligt blev det tyst i salen. Bragebägaren inbars och lämnades till Ingjald. Löftets stund var inne. Den unge konungen fattade bägaren, reste sig upp och uttalade sitt löfte med hög och ljudlig stämma. Jag svär att öka mitt rike åt alla sidor eller och sätta livet till. Efter detta djärva löfte tömde han Bragebägaren och steg upp i konungastolen. Därefter hälsades han av de närvarande som Uppsala konung. Alla fylkeskungarna hade bleknat av förskräckelse. Väl förstod de att det var dem det hotande löftet gällde. Men ingen vågade göra en fråga eller yttra ett ord. Då det led fram på natten somnade Ingjalds gäster. Men snart vaknade de av hetta och rök. Salen där de låg stod i ljus låga. Med all kraft försökte de tränga sig ut. Men vid varje dörr stod det beväpnade män, vilka högg ner alla som försökte fly ur den brinnande salen.
De 6 fylkeskungarna blev därför innebrända och med dem alla deras män. Det var nu en lätt sak för kung Ingjald att hålla sitt löfte. Genast lade han de innebrända konungarnas fylken under Uppsala välde och tog skatt av deras folk. Men hatad blev Ingjald av alla sina undersåtar efter den illgärning han hade begått. Folket kallade honom Ingjald Illråde, och så kallas han ännu idag. Ingjald upphörde ej att genom svek och list öka sitt rike. Det sägs att han låtit innebränna inalles 12 fylkeskungar, så att han vid sin död var ensam herre över största delen av Svitjod. Ingjald hade med sin hustru en son och en dotter. Sonen hette Olof och blev kallad Trätälje, därför att han lät uppröja skog och mark i Värmland, vilket landskap därigenom snart blev en uppodlad bygd. Olofs ättlingar blev konungar i Norge, och många bland dessa vore stora och namnkunniga män. Ingjalds dotter hette Åsa. Hon hade liksom sin fader ett argt och svekfullt sinnelag. Med konung Gudröd i Skåne blev hon gift. Honom övertalade hon att dräpa sin broder och samregent, Halvdan Snälle. Därefter dräpte Åsa själv, på sin faders inrådan, sin man Gudröd. Men Halvdan Snälle hade en son vid namn Ivar, som vart svårligen förgrymmad då han sporde vad som hade hänt hans fader och farbroder. Gruvligen skall jag hämnas deras död, sade han, och så begav han sig med en stor krigshär på väg till Räningegård på Fogdön i Mälaren, där han visste att Ingjald och Åsa då uppehöll sig. En spåkvinna sände Ingjald följande varning. Ta dig i akt, Ingjald, till din dödsfiende Ivar nalkas dig med en övermäktig skara av krigare. Men hur skulle Ingjald nu kunna försvara sig? Någon krigshär kunde han här ej uppställa, och så hatad var han att hans egna män ej ville hjälpa honom till att gömma honom för fienden eller på annat sätt försvara honom. Ingjald insåg att han nu måste dö, men icke skulle han falla för Ivars svärd. Hellre ville han döda sig själv. På Räningegård ställde han då till ett stort gästabud och lät sina män dricka sig rusiga. När de alla på natten vore tungt insomnade tände han eld på huset och innebrände där sig själv, sin dotter Åsa och alla sina män. Så slutar sagan om ynglingaätten. Thank you so much for listening and for watching. Hope you enjoy these stories. Sleep well. Take care. And see you soon.